esto me da voces, miedo. Hon säger att jag ska träffa en vacker man och få två fantastiska barn. Men så, då ska det komma en stor olycka. Mamma. Vincent, vad är det? Ni vet att jag alltid finns där. Om det är något. Nej, det är det inte. Har det hänt något? Jag vet vad. Ska jag bara släppa då? Det behöver inte vara någon fara för barnen bara för att de är ledsna. Det är barn ofta när föräldrarna är i vårdnadstvist. Vi ska inte hem. Vi ska vara här och ha roligt och ha det fint, okej? Okay? Det är ju inte roligt. Nej. Polisen söker just nu efter ett syskonpar som är...